Also, ich kann immer noch mal Kreatur, weil das ist ja hier. Ich bin so Så du lägger dig precis.
tycker han är så glad för det kapte. Han är avsiktlig att låta vinken och han är vuxen. Jag skulle liksom ta ifrån mig. Nu ska jag egentligen ha fylla dig. I skolan. Det finns ju så jättemycket drag. Ja, men precis, eller hur? Är du hård? Nej, det är så jävligt. Exakt. För att du måste, det går inte bara att göra det i slaget. Utan du måste verkligen och hålla dig stenhård. Det ska vara bara fixa allting, hela kroppen. Jag styr med båda benen vid det här benet. Just nu, men nästa... Nästa år är det. Ja. Du ligger bort 6 år. Då
är det senior. Ja, jag måste klara 78, så det går inte. Får man ingen medalj så kan man vara kung här. Ja, exakt. Håll dig borta. Nej, ska jag lära sig sen. Har ni fått några nya i Sandviken då? Ja, dock aldrig utan kronor. Ja, men det är bra också. Ja, det tror jag. Imorgon ska jag filma massa också. Mm.